Men farmor, har inte morse? Mhm. Vad händer? Då farmor sitter på i soffan. Aha. Och hon tittar fram på ett TV. Herregud, far då! Varför då? Nej, det är fel på henne. Aha, annan gör det, du ska kolla. Då finns det överallt. Så som du gjort idag? Överallt i soffan, morse soffan. Överallt finns det. På soffan. När morse farmor. Mm-hmm. När farmor har inte... När farmor har inte morse. Då har farmor utan... Alla soffa man kan sitta på. Herregud. Så mycket kola överallt. Vad är inte bra. Samma som du gjort idag? Ja. Okej, god natt. Kinain mo na yung rice? Yung sticky rice? How do you eat it out? Ja. Bra. Jag vill bara äta mango först. Mhm. Bakit? Det är för att jag sätter ris först. Okej. Okay. Vill du ha mer mango? Och klippet i maten också. Det var inte bra. Har du måste vända tvn? Ja, där borta. Så tre gånger då det rasar på mamma bild. Varför? Jag vet inte varför hon gjort det. Hon gillar det ibland. Aha. Men är du snäll nu? Du inte brinner pappas hos? Vag mo sunugin yung bahay ni pappa ha? Wala na tayong bahay. Oo. May mosh, vänta till jag är för mycket. Då mosh klipper i maten. När i maten går batteriet lägger där i. Då mosh klipper i maten. Då kommer eld och då måste hud bli brannigt nu. Lacka här i folet. Ja. Inte bra. Okej, kain na. Anong ginakain mo? Mango. Vad heter det? Biko. Biko, mango. Och? Biko! Kikling, alam kikling dyan. Wala namang manok. Biko. Biko. Biyak. Okay, hey do nana. Hey do nati nati. Tabian. Tabian. Siliam. Salira mama. Ubi ka na dapat tapos ha. Ubi ka na. Ubi ka na. Mga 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 Jag får mer korv. Vet du vad den är också? Den blir stor och stark. Man kan hjälpa att dela. Mm. Det blir mer för. Kan jag ta den här? Okej. Ay, ay, kapian. Det är bara någon som ska komma hit. Pappa kommer vara med. Tack så mycket. Du får det. Ja, tack. Du får äta så blir du på det. Du ska äta allt i det. Ja, vad kan du göra? Jag äter dig, du är så stor. Och slut och käka, och slut och säga. Man måste äta mycket mat, okej? Vad var det laga mat då? Det är så stor. Det är kampioner. Okay. Det var vanligt. Så var plötsligt innan det var värsta. Lägg in det som hela tiden i skolan. Kommer du ihåg det? Ja. Ja, precis. Jag ska skicka dem till min lärare. Mamma. Det är mycket karbohydrater, ne? Ja, det är kolhydrat. Pasta och potatis och... Ris. Ja. Jag ska inte äta för mycket den. Ligga här. Ja. Det är gott.
Kan du tog en? Ja. Liam? Ja. Kainan, kasi patayin ko na yan. Ludlar. Mm. Pasta. Ludlar. Pasta nga ba? Oy, precious. Liam, what you do? Naya, hindi, ito sumikiris. Hindi, hindi, ito nakulang tigit. Ano? Mama. Mm. Patayin ko na yung lego, hindi, ito, no? Have you eat it out? Papa, lang gumot, bro. Imo na wala chicken curry, imo na lang. Batro do? Gusto ko yung ris, well. Ha? Gusto ko yung ris. Ingin ris for me? Ya. Nej, jag kan inte ris, men bara lite. Inte så mycket, annars har jag den stockmage. Ja. Det är jag kan med daming ris. Nej, kolrötter, vad tog de egen? Kolrötter? Ja. Som du köpt och vi odlar? Ja, vi odlar. Ja, men det är ingenting. Ja, så blir det. Det är inget, och så det här du sett där, som ligger där fortfarande. Och sen är borja... Vadå? Blad och som allt kommer och gör åt då. Där som vi ska gå när vi går på bilen där. Vänstersidan. Ska då... Vad ska vi göra då? Nej, jag bara undrar vad det hände då. Som vi ligger där på växthus. Ingvars växthus är ingenting. Nej, men... Det blir inget alltså, när du odlar. Nej, inte den, för att kanske vi odlar dem sen och så. Vet inte. Ja. Eller kanske vi trivs inte bra med sån, men vi måste ha bra... Du vet vad jag menar? Oh. Wow, very good! Tack för maten, pappa! Hej då! Och så är det så bilen på dig, pappa! Tack så mycket! Se tre som är rätta, men man kan titta på nummer tre, men nummer fyra. Hej då! Vi ses, guys!